Yeah, it's rewind time. Yo, what's up allihopa? Välkommen till en ny video. Idag så är vi på väg till Willys för att handla någon dryck. Och den blir nog Nocco. Att vi tänkte att vi ska slänga i backen. I backen. Så fort som det bara går. Oh shit! Jag drar hem till Bodo Felix. Se vad han gör. Jag har inte ringt han nu eller någonting. För att han brukar inte göra så jävla mycket. Haffa minderåriga! Tjenare gumman. Fan vad säger du då? Nej. Jag tror den här blir enkelt. Tjenare, din man. Fan vad säger du då? Jag ska springa bort det här, men nu då? Vad gör du? Det sniker jäveln här bilen. Det är en helt annan polisbil. Jaha. Jag körde in i min polare. Snus. Då tar Kalle. Tja, har du kört bort mig? All right. Kan jag smaka på asdyra fälgar? Det här var en Volvo-suck. Ja. Bra. Tja. I förra videon då fick ni se vad det var ni ville se på kanalen, vad det var för bil. Och en av de största önskemålen var att få se en 740. Och det var inte helt oförväntat. Jag vill inte. Idag tänkte jag göra en video med de
10 saker jag gillar med min BMW E46. Jag gillar inte min E46. Okej, familjen Löfberg har precis införskaffat en husvagn här och de vill ha en soffa i den. Funkar hur bra som helst. Soffan är på plats och den passar så jävla perfekt. Den, den passar så jävla bra. Alltså, den har varit lite hög, men det är nästan skönt. Det är nästan nice. Ja. Fantastiskt år. Vi har liksom vi har tjänat nästan 30 000 följare på under det här året på YouTube, vilket vi är extremt tacksamma över. Så att nu går vi in i 2019 och vi har extremt många planer på gång. Det kommer komma en ny Volvo Felix är på väg i sommar. Vi har extremt många planer angående det där och kommer att utveckla det där mycket mer. Mycket som vi inte kan berätta just nu. Och sen har vi kommer att vara på de här vanliga träffarna som Elmia och gatubil och så vidare. Vi kommer att skaffa liksom... Ja, vi kommer att göra lite som 2018, fast allting kommer att vara sjukt mycket fetare än förra året. Så att, ja, jag hoppas att ni vill hänga med under 2019, för att ni har varit helt fantastiska under 2018. Och fortsätta stötta oss och kommentera och gilla våra videos och allting ni gör. Så ses vi i nästa video, helt enkelt.